Får man låna? Självklart. Jag väntar på löning. Okej, men hörru. Du vet väl att du kan få lönen räcka längre med en enkel hushållsbudget, va? Då får du en överblick över dina utgifter och se vart pengarna tar vägen. Viktigast är att göra en budget som sträcker sig över flera månader, eftersom vissa utgifter inte kommer varje månad. Då kan du skapa en buffert som klarar även de mest ansträngda månadsluten. Ja, lås på nu. Ett enkelt sätt är att sätta pengar för olika utgifter. När du skapar en budget summerar du inkomster och utgifter så att du inte råkar spendera för mycket pengar varje månad. Börja med att summera alla dina inkomster. Avsätt pengar till ett månadssparande att ha som buffert för oförutsedda utgifter samt ett långsiktigt sparande. Lista alla utgifter. Bostadskostnader som återkommer varje månad, till exempel hyra, el, vatten, försäkringar och bolånekostnader. Sen har du andra återkommande utgifter som till exempel gym, telefon, streamingtjänster, bil eller amortering och räntor. Och slutligen rörliga kostnader som till exempel luncher, kläder och nöjen. Om utgifterna är större än inkomsterna så behöver du minska dina utgifter för att få budgeten att gå ihop. Enklast är att skära ner på sånt som inte är absolut nödvändigt. Till exempel nöjen, restaurangbesök och streamingtjänster. Har du förstått?